Tycker nu 19 IFK Norrköping-spelare som inte får en frispark här, kanske skulle haft det. Då blir det istället en spelvändningschans här för hemmalaget. Törnfeldt som har Dos Santos i ryggen. Fioretos, det där är en fin sula. Kan han frigöra lite yta också och lägga ut den här till Ahmadi. Fick kliva ut då och in istället med Staffan Hedbäck. Ett lyckoinhopp för honom. Ja, det blir Fioretos till slut. Fioretos håller i, gör det riktigt bra. Nu kommer hörna mot den främre ytan den här gången. Vitesse släpper och då gör han det till Molin. Det är Fioretos som dock kan ställa om här för Linköping. Linköping bra i pressen och kanske kan skapa något här. Det är mål! Och kvar bollen. Åh! Den bollen hittar in i mål! 451. Bitet där Gävles snitt ligger. Om man bort... Fioretos nedanför sig. Det är Fioretos som får bollen. Skickar in den. Och till slut undan från... BK forward försvaret. Här kommer det nick i mål! Ja, det är starkt gjort. Kan vi komma ut på höger? Ja. Akajan. Inlägget kommer 3-0 nu. Nej, det gör inte. Fioretos. Hinner han den? Gör han. Tillbaka den och får en gratis chans, men så slarvar man och har ingen riktig kommunikation. Istället är det Akajan här på högerkanten. Kan han komma inlägget? Ja, kommer det. Knorrat in. Pollic här för Fioretos. Här går han framåt också. Brickar den snyggt här. Larsson där, Adam, som är den senaste målskytten i matchen, gör det på det där sättet. Fioretos. Fastnar lite på Takuto och då bryter man i nästa läge. Sandlund jagar Fioretos och en rejäl satsning från Haranen. En gång till. Två gånger klarar han sin. Luften. Gav vi chansen. Kommer igen nu då. Bra passning igen, men då vill det sig in. Fioretos med ett till bra ingripande nu mot Persajan. Hinner han den? Ja. Fina kombinationer på mitten. Bra boll ut mot Adam Larsson också. Fioretos till Saba. Lite give and go mellan båda dessa. Dessa båda. Pachayan till Fioretos. Bra kombinerat här återigen på högerkanten. Lindahl. Faktiskt. Wellington här, Alm. Lägger ut det till Pachayan som fullföljer här. Och det är ju faktiskt Fioretos. Borden att kliva in i division 1-spelet igen mot ett topptippat Linköping. Men inget som ska följa någon straffspark. Det är en fin boll ut till Takuto. Utom en! Och så har vi ett par oavgjorda då. Får vi väl kalla det som obesegrade i alla fall. En match är på förlustkontot. När det är Dos Santos som bara tillfälligt får undan den, men stark. Järnberg. Nikolic. Tappar mot Fioretos. Väldigt hon har väl lära ut mot all. Danielsson går omkull, ingen åtgärd och så. Alm lägger ut på vänsterkant. Nej, Alm får tillbaka bollen. Vadå, fördelar boll där. Bra gjort av domaren. Nyköpingsspelet försöker dra åt sig bollen med händerna. Och släpper man fördel och då blir det fint upprullat. Adam Larsson med det. Inlägget här, det blir nick. Kontroll i alla fall i Linköping.
uppåt i seriesystemet och har väl inte lyckats ersätta dem som man hade hoppats på när serien drog igång. Det är inte lätt att göra det när man kanske inte har dem där riktigt. Ja, den. Nytt fint kortpassningsspel här. Ser att City inte lika ofta söker den långa bollen som Umeå har gjort för några tillfällen. Takoto misslyckas med sin passning, men den repareras av hans som man lägger den till Furetos. Furetos som lägger den vid Fylkir som han lämnade 2014 då för att gå till Vålerenga. Osloklubben i norska ligan vann. Sämre balans här. Ett avslut. Mycket fint väggspel. Avslut över. Det är Reto som tar sig in i ett hav av yta. Och så vill man ha frispark här hos Lind. Ja, ni hörde det själva, kanske lite skrikande, men 2-0 är ett faktum. Tillbaka till Lima, inte riktigt. Seger kan inte städa. Blev lite för hög. Nästa skede då Söderström. Söker alternativ, kommer ner mot kortlinjen och nyhörna. Ja, då är det City och Karlstad United och Sandviken. Mot Pashayan. Fioretos har granat på sig, ska väl ha frispark. Upprycker det lite granat. Tar sig lite åt ansiktet där, granat. Lägger den för Fioretos. Fioretos som kliver här på ytan till Adam Larsson med inspelet. Och Fernandes Avelar. Fioretos. Takoto. Bollen nu till Takoto. Det är Pachayan, sämre passning den här gången. Fioretos. Hårt uppvaktad här av Tor. Skapar fler målchanser. Kanske här från Pachayan som har hoppat. Fin instick av Fioretos. Lite grann, men har lite tur när bollen dyker tillbaka till Fioretos. Som lägger den mot Alm. Alm nickar ner, Pantalajev. Jag ställer för den delen. Här är Fioretos. Bollen mot Garcia Fernandez är mycket bra. Med adress på den frisparken. Här har han Larsson. Ett liten instick. Fioretos. Jael och Fioretos är fint samspel. Fioretos som direkt ska få Lindahl i ryggen. Låser det bra till Wellington Fernandes. Här är Låson Saba. Men inte. Över den. Då är det som fångar upp den. Här bra breda utspelet där Fiori. Saba. Fin boll av den nya. Kommer kunna spela i den här matchen. Vänder upp lite försiktigt längs sidlinjen som sagt var. Stolt för en fin insats. Nu kommer mera friläge. Gustavo spelar. Och sedan är det mål igen. Inte nu istället då. Takoto. Ja, nu spelar man fint väggspelet. Det är bra, kan komma in då. Fioretos, men jättefin boll ut till inhoppan. Tombodi. Här är en kille som är... Och Anton Eriksson. Så tre spelare är med.